Grabbadrassarna 1, krigarposition nummer 1. I den här positionen så förlänger du och sträcker ut framsidan av höfterna, axlarna, förlänger bålen och får jobba med att stärka lårmusklerna. Från fötterna ihop så ta händerna framför bröstet, böj lätt på knäna, gå eller hoppa isär en benlängd. Därifrån vrid handflatorna upp mot taket, sträck upp armarna. Börja med axelbrett mellan händerna. Och om det går bra så kan du sätta ihop händerna. Vrid ut hela höger fot till 90 grader. Vrid in vänster fot en aning. Rotera med höfterna. Förläng och sträck ut bålen här. Och sen därifrån böj höger knä så att du kommer ner. Du kan titta upp mot taket och skapa maximal förlängning i bålen. Och kom upp. Så... för att göra den här positionen lite enklare, den kan vara ganska utmanande i början, så kan man börja med att sätta händerna på höfterna. Och när du vrider över så vrider du först höger fot helt, sen vrider du bakre foten helt också och tillåter hälen att komma upp. Där kommer du göra det lättare för dig att komma åt framsidan av höften och kunna jobba mer med förlängningen, extensionen i den höften. Så från samma position här. Titta lite snett uppåt. Du kan ta hjälp av händerna här för att förlänga ryggen. Andas in, andas ut och kom ner. Med hälen på bakre benet uppe. Höfterna roterar helt fram. Sträck bakre benet och sjunk ner. Och andas in, kom. Gå eller hoppa in.